that's been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. Hej och välkomna till en ny video. Nu är vi ute i skogen igen. Ja, nu vi är hos farmor och ska göra vår 9:e övernattning. Nu är det sista veckan på september. Så vi behöver en övernattning nu på vår min och pappas challenge. Tippin är ett ganska stort tält. Det är väldigt mysigt jämfört med de tälten vi har haft. De känns pyttesmå jämfört med tentippin. Tentippin är stort, som sagt, har bra med plats. Vi har liksom en liten plats att sova på och en liten plats där vi har, kan ha våra saker. Det är nice. Och alltså, jag sover jättebra i alla tält. Och alltså, det beror på. I fjällfjället så i Tentippi övernattning, då sov jag på en sten men jag har gått ändå. Nu har vi skaffat golv också. Ja. Där resten av gänget här ska vi ta med dem till vår lägerplats. Ja. De kommer att vara imponerade. Nu har det börjat bli mycket mörkare här. Som ni såg när vi gick dit var det ganska ljust. Nu är det så här, skogen är ju... Vad mer kan man säga än svart? Själv så är den här skogen både lite läskig, men fortfarande mysig. Så, nu börjar vi... Kommer Astrid här, ska sätta upp lite... Ljuslingar. Ljuslingar. Om vi blir väldigt mysigt. Varför då? Om du lyser på det. Skulle... Jag skulle gärna tjejerna göra fint här. Gabriel sover nu. Ja, han sov på ett till 2 timmar sedan. Men de ser inte nu. Nu ska vi inviga... Tentippis lilla spis som man kan köra, eller ja, spis, ugn, eldstad som man kan köra in i tältet faktiskt. Den är liksom razor sharp den här lilla, det är som en firebox. Man tar ut så här. Så där, så står den och sen en till. Det här är som så här när man, som så här magiker gör. Så. Så. Här har det utsågat. Okej. Okay. Så där. Och sen ska man alltså elda här i bara. Yep. Cool. Nu får du se. Så, sen så, sen tar du. Sen ska du stå. Alltså! Vänden! Ja, alltså. Nu ska ni titta på elden. Ja, den heter Häckla i alla fall och den är byggd för att man ska kunna elda med den inne i
tältet. Det fastnade fast i min tand. Hur min pappa ska då? Jag fryser lite grann. Fryser du? Ja. Det finns vantar och underställ. Jag har jättemycket grejer. Mamma, eller, där är inte nog den bästa. Ja, vet ni. Ska vi sjunga för farmor? Farmors favoritsång. Skuta på Genuas rän. Lånande vinblad slår vakt omkring bukten. Råseglen fyllas av sjöalpens vind. Den pampas har sjunkit långfjärran i väst. Rönner av stämmer den svenskbyggda lutan. Borta kan duga men hemma är bäst. Vet du vad Peter brukar säga? Klara, flärdiga, gå! Flärdiga är ju bra. Hur är det med s'moresen. S'moresen, vi ska bygga s'moresen. Donar. Är du taggad på s'mores? Yes. Donar. En sån här, vad heter det för något? S'more. En s'more, berätta, vad är det för något? En s'more, det är gott. Det är Mariekex och inuti era marshmallows och choklad. Det är ju en... Vilken lyxgrej. Var det riktigt bra? Det är varmt. Det kan, måste vara över 10 grader i alla fall. Det var i slutet av september. Ja. Så att, sen ska vi krypa in tentipi och mysa och sova. Titta ut genom fönstret till havet. Fönstret? På riktigt? På riktigt. Tältluggen. Titta fint. Med rötta borta på träden. Lite disigt över fjärden. Men klockan är bara lite efter 7. Tori borde vakna lite tidigt. Nu är klockan 8 så att vi ska börja röra oss hemåt. Så det är väldigt fint. Tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Om ni inte har gjort det så får ni se till att prenumerera på kanalen och likea. Ses vi i nästa övernattning. Hej då!